Välkomna till Aktiespararna och småbolagsdagen här i Stockholm. Idag är det den 15 juni och vi har haft nöjet att lyssna till ett flertal spännande bolag. Men dagen är inte slut utan på agendan står ytterligare ett flertal bolag och vi kommer härnäst att få lyssna till Actira och Pontus Lamberg som kommer att presentera bolaget. Mitt namn är Peter Malmström och jag kommer efter presentationen att samtala lite grann med Pontus och ställa en del frågor. Och det går alldeles utmärkt för er som sitter här i publiken att delta genom att skicka ett sms till oss, och även för er som är närvarande via webben. Och hur ni kan ställa er fråga kommer att framgå av information på skärmen framför er. Pontus, välkommen hit. Jag lämnar ord och bild till dig. Varsågod. Tack så mycket. Kul att vara här, och kul att få prata lite livsmedel och bryta av allt läkemedelsprat, kanske. Vi kommer nu spendera de närmsta 20 minuterna att prata livsmedel. Och det är alltså en av världens största marknader med 7 miljarder kunder som hela tiden växer. 7 miljarder munnar att mätta. Här måste vi kunna hitta sätt för att mätta dem på ett bra sätt och kunna möta kräsna konsumenter som vill ha bättre grönsaker. helt enkelt. Mitt namn är Pontus Landberg, jag är COO på Agtira. Vi har ett varumärke som heter Peckas Naturodlingar, ifall att ni känner igen det. Min bakgrund är inom samhällsutveckling, jag har jobbat inom läkemedelsindustrin och också inom flyget där jag kommer från olika roller som VD och exekutiva befattningar. Och nu har jag sadlat om till att jobba med odlingssystem på Agtira och jobba med vertikal odling i urbana miljöer. Och det gör jag för att jag ser en hel del utmaningar i samhället som vi behöver få till helt enkelt. Och då kan man fokusera det här kring fem stycken megatrender som konsultfirman PWC har identifierat. Den första är urbaniseringen. Vi ser att folk flyttar från landsbygden in till städerna. Vilket gör att den här naturliga kedjan som man hade tidigare när man bodde ute på landsbygden, man odlade det man åt och man hade sin boskap, som man sedan använder. Den kedjan är bruten. Den finns inte idag. Idag går man in på Ica för att plocka upp sina grönsaker ur lådan, men man vet inte vad innehåller de, var kommer de ifrån? Vi har också klimatet. Vi behöver inte gå in mer på det. Jag tror att de flesta är medvetna om hur det ser ut i dagsläget. Vissa platser på jorden blir allt varmare, medan alla andra blir översvämmade och liknande. Vi har en globalisering som påverkar och det har vi sett ganska mycket de senaste åren. Under coronapandemin så såg vi att logistikförsörjningen inte gick som det var tänkt. Vi ser här nu senast med Ryssland-Ukraina-krisen, att vi har störningar i vår matproduktion. Och en viktig del i det här också är att Ryssland faktiskt är den största producenten av konstgödsel, som används för att odla vår mat som vi äter. Och det här tror jag är en väldigt viktig del att ha med sig i den omvärldsanalysen, att Maten kommer kunna användas som ett hot i framtiden, precis som gas och olja. Vi har en demografi, vi blir allt fler på jorden. Vi är 7 miljarder idag, växer. Vi blir också allt äldre, vilket gör att vi också har större krav på att vi har fler munnar att mätta under längre tid. Vi har också en teknologisk utveckling som kommer ganska naturligt. Inom industrin pratar man om industri 4.0, där det har gått från Spinning Jenny till dagens machine och AI. På odlarsidan och jordbruket så har man inte riktigt den här samma snabba utvecklingen. Men det är någonting som vi vill ändra på och vi vill introducera Foodtech 2.0. Och kollar man på de här problemen, vad det innebär då rent konkret för oss som behöver ha mat, så 70% av allt rent vatten på jorden används för att få fram grödor och mat. 70%. 30% av jordens odlingsbara yta har försvunnit de senaste 40 åren. På grund av att man bygger ut städer, folk jobbar inte med odling längre. I Sverige i dagsläget så är det ungefär 3 som jobbar inom jordbruk och lantbruk. 3 Och vi är snart 10 miljoner människor som behöver mat. Kollar man på vad det innebär med koldioxidutsläppen så ser vi att livsmedlen som vi förbrukar idag per snitt och invånare i Sverige uppgår till 2 ton. 2 ton per person. Och det är alltså 30 procent av de totala utsläppen som vi har per år. Och tittar man lite vidare, alla har nog sett de här senaste tidningsklippen. Det är ehec-utbrott, det är gifter, det är salmonella, det är prisökningar drivet av inflationen. Vi ser en hel eh livsmedelskedja som håller på att krokna just nu. Och någonstans så vill man ju veta vad man stoppar i sig, man vill ha hälsosam mat och det som gör gott för magen gör också gott för själen. Och då kommer ju då frågan, hur kan vi öka matproduktionen och förbättra kvaliteten samtidigt som vi kan mildra klimatpåverkan? Och det är här vi har tagit på oss ledartröjan på Actira för att vara framtidens odlare. Vi vill alltså flytta in odlingen av grönsaker in i städerna. Vi vill odla inne i livsmedelsbutiker, på hustak, övergivna parkeringsgarage, parkeringsplatser, där konsumenterna finns. Och hur gör vi det här då? då? Vi vill alltså omdefiniera det som har kallats närodlat till och Det kan vi göra genom att vi använder artificiell intelligens. Vi har alltså ett egenutvecklat system som kan styra odlingen, producera odlingen, hur den kommer växa och om vi har sjukdomsangrepp på grödorna eller på fisken som vi odlar. Vilket gör att vi hela tiden kan ligga steget före och vi kan också prognostisera hur mycket som vi producerar. Vilket gör att vi kan möta efterfrågan hela tiden för att minska matsvinnet. En av våra styrkor är också akvaponi som betyder att vi odlar fisk i symbios med grönsaker. I dagsläget så har vi världens största akvaponiska anläggning i Härnösand, 13 500 kvadratmeter, där vi har en forsknings och utvecklingsanläggning, där vi odlar atlantlax. Vi är också duktiga på vertikalodling. Och det innebär att vi odlar alltså på höjden istället för på den horisontella ledet som man gör traditionellt. Och det är en marknad som har kommit väldigt mycket i senaste tiden, givet att man vill ha hållbara stadsdelar och man vill bygga hållbart och få in livsmedelsförsörjningen i stadsdelarna. Och då är frågan, hur gör vi det här då? Jo, vi kan bygga upp en helt artificiell miljö, vilket gör att vi kan odla, alla alla dagar, dygnets alla timmar så Oavsett om vi odlar uppe i Härnösand där det inte är så många timmar solljus så kan vi optimera våran tillväxt och ändå dra ner energiutgången. Vi kan reducera CO2-utsläppen genom att vi tar bort onödiga, onödiga transporter. Vi behöver inte köra våra grönsaker från Spanien eller Marocko som de flesta tomaterna kommer från idag. Utan vi vill ha de här odlare på plats där konsumenterna finns. Med hjälp av vår lösning så kan vi också dra ner vattenförbrukningen med 95 procent jämfört med traditionell odling. Och här i Sverige har vi ändå hyfsat god tillgång på dricksvatten. Men börjar vi titta på andra delar i världen så ser tillgången inte alls lika bra ut. Vilket gör att den här typen av system kan förbättra möjligheten att bo och leva där. Som vi var inne på lite tidigare, vi får också en tryggare livsmedelsförsörjning för vi blir inte lika beroende om, av omvärlden. Odlar vi till exempel i, i Sundsvall så, så vet vi att vi behöver inte förlita oss på att transporterna går från Spanien, tar sig genom ett antal olika länder. Och då kan man fråga sig, när tror vi att detta blir verklighet? Och svaret är att nu. Vi har redan en lösning på plats och vi har till och med implementerat vårt första system för en månad sedan på ICA Maxi i Sundsvall. Och det ni ser på bilden så är det världens första vertikala gurkodling inne i en livsmedelsbutik. Världens första. Så när man kommer in på ICA Maxi i Sundsvall så möts man av ett, ett miniväxthus, vilket är jättespännande och väldigt pedagogiskt, för det går att följa tillväxten av gurkorna från liten planta till färdig gurka. Och fördelen är också att man kan se gurkorna som skördas och ett par minuter senare så är de ute i butik och du kan köpa den. Vilket gör att du får en helt annan kvalitet och smak på de här produkterna. Så just den här typen av anläggning som kallas för InStore vann årets innovationspris på en mässa här för ett par veckor sedan, FFCR-mässan. Och den här anläggningen kan alltså producera 10 ton gurka på ett år och 25 000 krukor med örter. I dagsläget så odlar vi koriander och basilika. Och det har också väckt en hel del uppmärksamhet som ni ser med den lokala tidningen och det har varit skolklasser som har varit på besök för att se var kommer maten ifrån. ifrån. Det som är lite unikt med våra lösningar det är vår affärsmodell. Vi har kallat den för Farming as a Service. De som är bekanta med IT-världen eller mobilitetsvärlden kanske har hört talas om Software as a Service eller Mobility as a Service. Här har vi alltså Farming as a Service. Det innebär att vi investerar, vi bygger och vi driftar de här anläggningarna. Det enda som våra kunder gör det är att hämta ut grönsakerna i dörren. Färskare än så kan det inte bli, och lättare. Och våra kunder är alltså businesskunder, B2B-kunder, livsmedelsbutiker och grossister. Och det här gör att eftersom att vi då odlar här så kan vi kapa mellanhänder. Vi behöver inte ha transportfirmor, vi behöver inte ha kylfirmer, utan vi har produkterna direkt ut i butik och vi säljer dem styckvis vilket gör att vi kan ha en intäkt från dag ett. Och vårt mål är att skriva långsiktiga avtal på ett antal år eftersom att det här är en stor investering för oss. Och vi vill också vara en seriös, långsiktig spelare i samhällsutvecklingen och hur vi formar framtida städer. Och kollar man på vad det finns för marknadsförutsättningar i Sverige så har vi identifierat cirka 900 stycken livsmedelsbutiker som kan ha de här systemen som vi tillverkar av den storleken. Så det är 200 livsmedelsbutiker som kan ha vad vi kallar för Complete, som är vårt akvaponiska system, där vi odlar fisk och även grönsaker. Till Greens Greenstore som är ett växthus där vi odlar grönsaker helt enkelt. Och det finns även 700 stycken livsmedelsbutiker som kan ha den här Instor-lösningen som vi såg precis inne i butiken. Och vi har gjort bedömningen att den marknaden är värderad till 1,3 miljarder i återkommande intäktsströmmar. Och kollar man omvärldsanalys och kollar på det här med vertikalodling som vi håller på med så värderas den marknaden till 7,3 miljarder US dollar år 2025. Till skillnad från 2,9 miljarder för två år sedan och den genomsnittliga tillväxttakten eh, mellan åren 2020 till 2025 prognostiseras att bli 20,2 procent. Och kollar man på vårt andra affärsområde som är akvaponi där vi då alltså odlar fisk i symbios med grönsakerna så ser vi också en ganska stor tillväxt på den marknaden. Eh, 13,4 procent från 2019 till 2024 och den värderas till 1,3 miljarder US-dollar 2024. Och där är vi då störst och ledande på marknaden, helt enkelt. Och tilläggas till det ska sägas att för ett par veckor sedan så tecknade vi ett samarbetsavtal med ett företag som heter Greenfood. som är en distributör från Helsingborg som återförsäljer av grönsaker till restauranger, skolor och liknande. Vilket gör att vi får en väldigt fin möjlighet att komma åt den marknaden samtidigt som de garanterar att köpa de volymerna som vi producerar. Så där är vi i full gång att hitta 10 stycken strategiska platser eh, att bygga sådana här greens-anläggningar. Alltså våra stora växthus på två till tre 3000 kvadrat ungefär. Och kollar man på marknaden för foodtech så är det någonting som har gått som tåget tänkte jag säga, till skillnad från från andra branscher de senaste månaderna. Vi ser att det tas in stora kapitalrunder och det finns ett stort intresse givet de här problemen som vi ser i samhället. Och kollar man då på våra konkurrenter så är det många amerikanska konkurrenter. Vi har också en svensk konkurrent som heter Ljusgårda. Skillnaden med de här aktörerna är att de odlar i större tillverkningsanläggningar och transporterar produkterna. Vilket skiljer sig från vår affärsidé, för vi vill vara nära kunderna och kunna odla där kunderna finns. Och utöver det så kan vi också leverera fisk, vi levererar örter, sallader och olika typer av grönsaker. Och tittar man då vad som ligger i pipen för oss så har vi en del pågående projekt och många pågående dialoger. Det som står närmast till hands här är våran Agtira Complete. Den håller vi på bygger bygger på ICA Maxi i Östersund. Och den kommer invigas någon gång i Q4 här i år, senare i år, år. Där kommer vi kunna producera 10 ton lax och ungefär 100 ton grönsaker och örter och sallader också. Sen har vi våra Agtira Greens. Där har vi tecknat en avsiktsförklaring tillsammans med Sveriges största Ica Maxi-butik, Ica Maxi Haninge. Och där är förhoppningen att vi ska kunna inviga den också i slutet på året. Sen har vi Ica Maxi Skellefteå. De har beställt ett sånt här in-store-system där det ska odlas gurka och örter. Och det förväntas vara klart här under Q3 i år. Så det blir ju då världens näst första vertikalodling av Gurkin i livsmedelsbutik. Och sen så har vi också det här ramavtalet tillsammans med Greenfood, Där vi tillsammans ska anlägga 10 stycken sådana här greens-anläggningar som är stora växthus för att kunna tillgodose storstadsregionerna. Och i det samarbetet så har vi också startat upp varumärket City Greens. där vi ska kunna marknadsföra de här grönsakerna och få konsumenterna att förstå att de kommer härifrån staden helt enkelt. Och tittar man på vad som gör det här möjligt och tekniken som ligger bakom och vad vi har gjort så har vi då världens första vertikalodling av gurka, vilket är ICA Maxi i Sundsvall. Vi har också tagit patent på våran näringslösning vilket gör att vi kan använda restprodukter i tillverkningen och inte behöva vara beroende av konstgödsel i lika stor utsträckning. Så det är ett alternativ som våra kunder har att välja. Vi har också patent på biobäddarna som vi odlar i. Vi odlar ju så alltså hydroponiskt vilket betyder att vi använder ingen jord. Och när vi gick ut på marknaden och skulle börja med det här så var vi tvungna att ta fram de här egna biobäddarna. Vi har också vårt PIX-system. Det är vårt AI-system som styr hela anläggningarna, som prognostiserar tillväxten, kan prognostisera när det ska skördas, förebygga sjukdomsangrepp och liknande. Och kollar man på fördelarna med att odla urbant och vertikalt på det här sättet så kan man dels inte, behöver man inte vara beroende av jordbruksarealer. Vilket gör att den typen av arealer kan användas till att odla spannmål till exempel. Vilket kanske kommer behövas här framöver i givet vad som händer i omvärlden. Vi har en minskad vattenåtgång. Vi kan också kapa transporterna. Och vi bidrar inte till övergödningen för vi odlar vår fisk i kar på land helt enkelt. Och det blir ett cirkulärt system. Så att en väldigt stor fördel är ju hållbarhetsaspekten. Och är det någonting man ser i de konsumenterna min generation och den generationen efter mig som är på väg framåt, så blir vi allt mer medvetna vad vi stoppar i oss. Sammanfattar vi så har vi en stor efterfrågan internationellt, eh, också nationellt. Vi är i, i samtal med flera livsmedelskedjor och andra typer av aktörer, alltifrån offentliga aktörer, jag kom precis från en mässa i Amsterdam. och Där hade vi ett stort internationellt intresse både från europeiska aktörer men också från USA, som ser nyttan med att använda den här typen av system. för att Vi kan också ta tillvara spillvärmen från tung industri eller datahallar. Till exempel. Vi har också fördelen att vi får intäkter från dag ett när vi har invigt de här systemen. och vår affärsmodell Farming as a service är skalbar och lönsam, helt enkelt. Och det gör också att vi får intäktsströmmar under en lång tid. Vi säljer inte bara systemet till en fast kostnad, utan vi säljer det som en service, att vi odlar, vilket gör att vi hela tiden säljer produkterna. Och vi har också pågående diskussioner med flertalet livsmedelskedjor och enskilda handlare, helt enkelt. Tack. Jag är klar, var klar på tid för en gångs skull. Alldeles utmärkt, Alldeles utmärkt Pontus. Jättespännande. Jag får, har ju äran och möjligheten att stifta bekantskap med många spännande bolag, men det här är ju verkligen någonting som ligger i tiden och som jag kan tänka mig är lätt att förklara och få acceptans för. Och just ordet acceptans, vad är det som gör att någon tvekar när du kommer till en, en, en ICA-handlare eller någon Coop-butik eller Lidl eller vad det nu kan tänkas vara? Vad är det du får höra? Nej, vänta här Pontus, det där passar inte riktigt in därför att... För det här verkar så självklart och ligga i tiden. Det är självklart samtidigt som det också är ett helt nytt segment som håller på att växa fram. Vilket gör ju att man kanske inte vill vara först ut, man tvekar lite grann. Samtidigt så har vi sjösatt våra första projekt, vi har goda relationer med kunderna ute på marknaden. Så att jag skulle säga att det är det. Och sen tror jag acceptans om man kollar från konsumentsidan så tror jag att det som svensk köttindustri har gjort för ett par år sedan när man har fått marknaden att svänga till enbart svenskt kött i kyldiskarna. Dit har vi inte kommit riktigt än, med grönsaker. I dagsläget så tänker man på vilket kött man stoppar i sig. Man tänker på, är det antibiotika eller inte? Det man inte har tänkt på är att samma problematik får man i grönsakerna som importeras från de här länderna. Och jag tror att den acceptansen, det är den absolut viktigaste att få upp. Och den medvetenheten helt enkelt. Blir era gurkor, om jag får uttrycka mig så, dyrare per kilo eller per styck jämfört med en massproducerad gurka från Spanien eller från Holland? Ja men precis. Och det som vår affärsmodell går ut på det är att vi säljer till livsmedelsbutikerna. Så att det blir ett inköpspris till dem. Så att vi sätter inte utpriset till kund. Nej. Så det är helt och enkelt upp till handlarna att avgöra vad utpriset ska bli. Eh, våra store system ser många som en, en premiumprodukt. Man har det som en upplevelse inne i butiken och då vill man också kunna ta betalt för det helt enkelt. Samtidigt när vi tittar på greens varianterna som är de stora växthusen så ser man det kanske mer som en volymprodukt för då kommer vi upp i större volymer och då kommer det också ner i pris per styck. Och det gör att vi kan ligga i de greens i ungefär samma kostnader som du köper in en annan gurka för helt enkelt. Men ja. sen är det upp till handlaren Handlar. att sätta ut priset till Okej. konsumenter. Hur man vill använda det om man vill Ja, på vilket sätt man vill arbeta med den färdiga produkten. Precis, men, men helt klart så har du ju, oavsett hur du väljer att prissätta det, så har du ju ett stort värde i det eftersom att det är härodlat. Du kommer inte närmare butiken än vad du gör med de här systemen. Nej, uppenbarligen Nej. inte. Är det ytan som ibland limiterar dem? Att de kanske räknar på det och säger att på den ytan kan jag ha de produkterna istället som har en högre omsättning än vad det här är? Eller det, det är ingen sådan diskussion och du behöver ge dig in i? Det är klart, det är alltid en liksom liten huggsexa kring butiksutrymmet, tydligtvis. Yeah. Men, men någonstans så drar det också en enorm uppmärksamhet med den här typen av system. Eh, och det har vi sett som i Sundsvall till exempel, där vi invigde för, ett par, må, eller för en månad sedan. Eh, det är folk som åker ganska långt för att både se och dessutom provsmaka gurkorna. Ja. Och förhoppningsvis så är kvaliteten och smaken något utöver det vanliga. Det är precis som när farmor eller mormor odlar sin egna gurka. Ja, ja. Så jag tror nog att de kommer tillbaka. Ja. Vi har åhörare som har varit med oss och en åhörare undrar varför väljer butiker att odla just gurka? Är det kanske någonting som ni har rekommenderat av olika anledningar eller är det butiken som säger att gurka ska det vara annars blir det ingenting? Nej men precis, vi, vi håller på och har odlat olika typer av grödor. Tomater, paprikor och gurkor också, testat massa olika. Men just gurkor har visat sig vara en stor efterfrågan och det är en produkt som är ganska lätt att ersätta med den här odlad. Sen har vi också en ganska låg självförsörjningsgrad av gurka i Sverige, vilket gör att det är ganska attraktivt att kunna odla gurkan året om. Jaha. leder mig in på nästa fråga. Kan man ta bort gurkorna och odla bär, till exempel jordgubbar eller hallon eller blommor kanske? Ja, vi är ett forsknings- och utvecklingsföretag, så att vi håller ju ständigt på att titta vad är nästa grej vi ska göra? Och självklart så, jag menar, vem vill inte ha svenska jordgubbar i december? Mm. Jag menar, det vore ju fantastiskt. Röda och fina och söta. Röda, fina, goda. Mm. Uh -huh. Ytterligare en som, åhörare som undrar, tar ICA Maxi in er lösning för bra PR? eller från ett mer lönsamhetsperspektiv? Vi berörde väl lite grann av den frågan och jag tror att du delvis har svarat på den, men du kan väl repetera och kanske... Ja, nej, men precis. Jag tror att det, det är två sidor på svärdet, helt enkelt. Dels så har du ju en hållbarhetsaspekt, att man vill kunna erbjuda konsumenterna en hållbar vara, eh, som man inte kan göra med en eh, gurka från Spanien eller Marocko. Utan här har vi en, en färsk produkt som också gör att Givet att vi inte behöver transportera den så blir vi inte beroende av dieselpriser och liknande. Så att det är, skulle jag säga att det är 50 Vi mm. De undrar också om bredden av sortiment. Det har vi blivit berört lite grann, att ni forskar tittar och det är väl inte omöjligt att vi får en positiv nyhet som säger att det finns möjlighet att kanske njuta de där jordgubbarna som vi pratade om. Det kan vara så. Bär, baljväxter, det finns många saker man kan titta på. Men helt klart att vi behöver titta på nästa typer av produkter hela tiden. Och det är det vår forsknings och gör. Olika typer av sallader, krispsallader, olika typer av tomater. Det finns en uppsjö av modeller och varianter där ute. Spännande att följa. Du, Om man tittar lite grann på etableringen av den här odlingen lokalt som du nämnde i Sundsvall. Om jag förstod dig rätt så är det ni som driver, bärkostnaden och tar ansvaret för det och sen levererar ni till handlaren i det här fallet och handlaren upplåter yta. Då, det leder ju onekligen in på frågeställningen kring finansiering av ett sådant engagemang. Är det kostsamt? Hur ser ni på det? Hur många mäktar ni med innan ni kanske måste gå till marknaden och säga att vi har bevisat, men nu vill vi expandera, vi vill ha x antal pengar för att fortsätta vår spännande resa? Ja, men precis. Vår affärsmodell är ju då Farming as a Service, vilket betyder att vi, vi investerar, vi bygger och vi driftar. Och det är klart att det krävs kapital för det, men där har vi annonserat tidigare. Vi håller på att titta på en finansieringslösning. Och Sen kommer vi också kliva upp på First North-listan här i höst. Så det kan hända mycket spännande saker framöver. Ja. Så Just nu håller vi på att etablera de här tio anläggningarna tillsammans med Greenfood. Det är Det som är vårt huvudfokus. Helt enkelt. Okay. Vad kostar en sån här etablering i, i, i Sundsvall i runda pengar? Är det hundratusen, är det en miljon? Eller? Vad du köper gurkan i slutändan, eller det, grönsaken. Det, det, det. det är det som är det viktiga. Det är det som är det fina med, med den här affärsmodellen. Vad ser du er om är, säg, tre år framåt i tid? Hur, hur ser ni ut och vad, vad har ni uträttat? Ja, jag tror ju någonstans att vår vision, där vi vill vara, det är att kunna skapa det hållbara samhället. Vi vill vara med och påverka. Hur bygger vi nya hållbara stadsdelar och hur kan vi få den här livsmedelskedjan att faktiskt hänga ihop igen? Att jag tror att vi kommer finnas på många platser i Sverige och kunna erbjuda olika typer av grödor. Expansion utomlands, hur känns det? Är det någonting som finns med i tankevärlden? Du nämnde just här nu Sverige först och det låter väl sunt att man tar sin hemmamarknad och når en, en framgång som man kan referera till. Men kittlar utlandet på något sätt? Ja men absolut. Som jag nämnde så kom jag precis från Amsterdam på en mässa där jag har träffat en hel del europeiska aktörer men också amerikanska aktörer. Så det finns ett stort intresse för det här. Men vårt fokus just nu det är att etablera oss på den svenska eller nordiska marknaden, för att ta de marknadsandelarna. Sen kan det hända spännande saker under resans gång, snabbare än vad man tror. Vilken är er potentiellt största utmaning, risk? Ja, den största utmaningen det är ju att hitta de här urbana lägena, att få marken att kunna bygga på. Och det gäller ju hela biten då från detaljplanering till bygglov, för att vi kommer in och vill odla i de stadsnära områdena, där man kanske tänker sig att det ska vara bostäder eller kontor istället. Och där vill vi ha en liten del av kakan. Men än så länge så har det, ser det väldigt positivt ut. Vi har fått en sista fråga här. Jag tror du har svarat på den, men vi kan väl avsluta med den. Ansvarar ni för drift och blir det dyrt att ha personal runt om i Sverige? Vi ansvarar för driften ja. och det är nog lika dyrt för oss som alla andra tänkte jag säga. Så det är ingen skillnad däremellan. Men hela tiden att titta på synergieffekter. Vad, hur kan vi få de här systemen att arbeta i symbios med varandra? Kan vi ha flera i samma stad? Kan vi skifta personal mellan? Vilka typer av lösningar kan vi hitta för den operativa modellen helt enkelt? Och även kanske kroka med andra partners också. Mycket bra, mycket trevligt och inte minst mycket spännande. Tack för att du tog dig tid att komma hit och lycka till. Tack själv. Tack.